Vamos, vamos. Uno, dos. Uno, dos. Oí un rente. Va. Vet du vem jag är? Bra. Då fattar du. Vi ska ha en liten tävling nu. Du stannar under vattnet i 3 minuter. Fixar du det så är jag bara en liten rispa. Fixar du inte så sticker ut en ögat på dig. Ett öga för ett öra, va? Okej? Okay? Men det går ju inte. Det är ditt problem. Tre minuter. Passa på att andas. 5, 4, 3, 2. Ett. Jimmy. Håll käften! Kommer vi sticka? Håll käften, sa jag!